Det blir nya entrén till ränta i Luleå. Ja. En mellan de pelarna och den dörren kommer inte synas. Så vi kund entrén där. Ja. Entrén, fiket här. Fiket, ja. 290 brett. Det kommer bli bra. Ja, det kommer absolut bli bra. Ja, det tror jag. Entrén, fiket, kundfiket. Apelsinträden. Men här blir det, vad heter det, spolhallen. Verkstad. Och sen lager. Kommer det bli en gång som går rakt in till lagret där bak. Det är 1200 kvadrat. Nya kontoren är på gång. Nu ska vi se. Du står här. Ja. Hej. Går det bra? Är det här inne bastun blir? Jag testar alltid bastun för när den är färdig. Det gjorde jag sista bastun. Då testar vi den. Alltså, vi vill ha en jävla utmaning, en riktig film. Ja, världsmästerskap i bastu. Ska vi ta en tävling sen? Härligt. Ja, men grymt. September 2024 kommer vi ha norra Europas största invigning med norra Europas godaste kebab. Den får ni inte missa! Välkomna!